tillbaka så vloggen. Så här är det. Att på måndagar så är det att Lotta på Sverige. Faktiskt. Det var så jag. Titeln är inte om det. Jag sa det förut att det är det. Jag skojar bara. Det här loggen är något annat faktiskt att göra. Så kommer han snart. Jag nämner nu tittar jag alldeles strax. Jag är ju för Göteborg, du vet när det är igen. Jag har nämnt för Rika, som jag känt utanför jobbet. Som jag har känt också 4 år. Hon började jobba ju på Rådret 2019. Men egentligen så känner jag andra utanför jobbet. Bara för att jag känner ju hennes bror. Nämligen för att hennes brors dotter Angelica och jag har ju för att ni gör ihop. Det är därför egentligen. Och hon har också ett syndrom som jag har faktiskt. Fast just nu på Angelica i Skåne nämligen. Vad som sa. Och hennes pappa tror det var. Jag var sjuk nu. Faktiskt. Och men däremot jag och Erika känner varandra. Så det är därför jag och Erika känner varandra egentligen utanför jobbet. Så kan jag säga. Och vi har väldigt bra kontakt. Faktiskt jag och Erika, för jag har hjälpt sms. Eller sms på Messenger. Faktiskt. Och så ses vi också på Facebook också. Jag lägger upp bilder på Instagram som kommer också upp på Facebook med. Och då kan Ulrika se det. Och då kan hon gilla dem. De bilderna. I så sätt. Och jag och hon prata privat också. Inte bara inom jobbet. Utan vi har ju annan slags kroppshåll. Jag säga. Men nej alltså. Kroppsspråket är kanske väl. Alltså vi har väldigt roligt på jobbet faktiskt. Han som nämnde det där att att jag fick sånt kände finnat utan glädje finnat för att dra. Faktiskt. Jag gjorde en viss grej, jag säger inte var det är, men jag gjorde en grej som jag råkade göra. Varför är jag mest sissig? Jag var alldeles för glad när jag berättade för min personal, eller mina personaler, Sara och Sara Arkohardi och Jasmin, ja just. Att jag fått min semester och då råkade jag göra en grej, så är det work. Mer så säger inte jag. Faktiskt. Jag var alldeles för glad för att jag fick semester. Faktiskt. Då innan jag den här vloggen om att jag fick semester. Faktiskt. Men då fick jag en väldigt stor kram av Kitty däremot. Det fick jag när jag stack hemifrån. Jag fick från jobbet. Jag rör först. Då kände jag bara att jag är redan just då när jag hade kommit ut från dörren till jobbet. Då redan då jag märkte att oh my god. Jag var semester där. Då tyckte jag redan då att jag fick sån glädje natt. Så då är jag glädje tjut. Verkligen. Jag upptäckte redan då att jag fick semester då. Jag kom ut från dörren från helvaret. Äntligen kom jag ut i sin riktiga semester idag. Faktiskt. Och det var fantastiskt. Det var helt otroligt värde verkligen ut idag. Och jag umgås med Ulrika hela dagen idag. Som vanligt. Jag som har sovit där jag med på jobbet med. Och även det var det. Jag har ätit kladdkaka idag. På jobbet till och med. Det var så här gott. Eller vill jag svingott.
Det var hans. Verkligen bra. Såhär bra. Flera tummar upp faktiskt. Som Harry brukar säga från The Shield Family. Men jag, så här. Verkligen så här gott var det. Verkligen. Jag älskar klackkaka. Passar mig faktiskt. För jag och Sindra är vana att äta klackkaka. För att vi åt ju varje... Jag kan inte vara i dag utan man har efter lunchen. Varje lunchrast så köpte jag att klackkaka på gymnasiet och vi är kvar där. Det är därför vi åt idag. Egentligen. Måste säga så. Men det hände massor av saker. Som här. Det gör det. Faktiskt. Det finns olika massor av saker. Faktiskt. Det finns en hel del saker att jag ska komma göra. Faktiskt. För att det kan hända att jag är inte säker på det, men det kan hända att det är, jag är inte så här säker egentligen, att det kan hända att det blir OS eller fotboll i år, vet vi inte om det blir någon, men vi får se. Och det är självklart mycket vila såklart, väldigt mycket sovmorgon. Men också, det var det, mycket roliga saker jag ska göra mot i sommar, väldigt mycket saker, massa roliga saker kan jag säga, så kan jag säga. Och just, som bland annat, så ska jag gå och titta på Diggiloo för 20 gånger, till exempel. Titta, är det för som det? Det var samma dit, för jag ska också det. Jag ska gå fast på det och se på Diggiloo för 20 gånger. Så nu, Victoria ska gå till, så nu, det är så viktigt att jag säger så här, vad jag nu. Victoria ska gå och titta på Diggiloo för första gången. Missa inte det här vloggen. Det var samma just, för det ska också jag göra i sommar. Det var samma just, jag ska också det. Det har bokat faktiskt. För min personal sa att det har bokat det. Och sen ska jag till Danmark. Bland annat också bokat. Och sen ska jag till, kanske vi får se. Till High Chaparral med FB, VOC. Men däremot så ska jag däremot till Skara Sommarland däremot. Det är också bokat. Och det kommer jag nästa gång är om det faktiskt. Faktiskt ändå. Sen nu, Victoria ska... Sen nu, det blir ju... Att jag ska till Skara Sommarland. Ja. Victoria ska till Skara Sommarland i sommar. Missa inte den där vloggen. Det var sant faktiskt, för det ska jag också. Och sen så ska jag massa roliga saker. Till exempel imorgon. Till exempel åka iväg med, familjen. Till exempel till Österrike. Och sen... Så det är massa roliga saker. Jag kommer bada väldigt mycket här såklart. På det natt så ska jag en del hemma hos mig bara natt. Mycket... Jag har också göra någon aktivitet själv, en egen aktivitet själv med en personal till exempel också. Ska du? Va? Ska du det? Vadå? Gör en egen aktivitet? Ja, och sen så ska jag ju... Kanske sova här några nätter sen. Ja, jag också göra. Får du allt göra, va? Ja, och här också såklart. Också ja. Var här faktiskt. Och lite besök här bland annat till exempel, så här med dem. Och hos mig, till exempel också. Som man kanske vittar ordet så kanske, vi får se. Och kanske någon annan. Kanske Unne. Precis. Kanske Unne.
kanske Victor Lawrence, kanske jag är gammal danskompis. Men vad vet jag? Vi får se inget, vi tar en dag i taget faktiskt. Faktiskt. Och så det är massa roliga saker som händer faktiskt. Så mycket besök såklart, både hos mig men också här. Och även det självklart kalas såklart för min storbror fyller år bland annat. Snart, ganska snart, den 21 juli. Pappa fyller 11 augusti. Min mamma ska duscha. Hur är det så här precis? Som jag känner. Så här är hon. Jag bara okej, okay, så här precis. Alltså okej, okay, så här. Okej. Okay. Vad just. Men det är massa roliga saker faktiskt. Massa roliga saker som händer faktiskt i sommar. Så först är jag, vad vet jag, det är massa saker faktiskt som händer faktiskt. Jag kommer faktiskt ligga ha en soft faktiskt, kanske egentligen. Och det är bara det, det är mycket greppare som man ska göra, eller mycket sådant. Jag kan träffa också en sak som faktiskt. Min bror som vill ha snart, ganska snart, var natt. Den 21 juli. Var natt 30 sedan med, var en sån sak. Och min pappa fyller den 11 augusti till exempel, och min mamma fyller den 17 september. Samma dag som det är exakt 10 år sedan som Christian Gillard gick bort. Ja. Jag kom på det precis. Varför tröttar jag för? Det är inte alls kul. Hallå eller? Det var samma just. Det är exakt. Det är exakt 10 år sedan som Victor och Gustav Noréns bästa kompis Christian Gillard gick bort. Så då får du tillminna honom på min mammas födelsedag. Faktiskt. Och sen kommer jag ju. Så det är massor faktiskt som är faktiskt. Och sen så fyller jag också Emma också till och med. Då menar jag Emma Larsson. Som heter förut. Men nu är hon Emma Solleman. För hon är gift med Jakob Solleman. Som har två döttrar sen tidigare hållande faktiskt. Elin och Tyra. Solleman. Som jag och Tyra känner. Faktiskt, för att då har ju varit med på vårt sån här FUB disco tidigare. Alltså FUB disco faktiskt tidigare år faktiskt. Faktiskt nu hade det ett tag här i Lerum faktiskt. Men de faktiskt och nu har ju de varit nytt barn, eller ja, inte ett nytt barn utan de har en son nu också tillsammans. Faktiskt, de har en son tillsammans nu, så det är Walter. Nästa vlogg, ja, jag ska vara igång lite med, bara en sån sak. Nu, Emma och Jakob har en helt underbar son som heter Walter. Missa inte den vloggen. Det är sant, de har också det. För jag och Tina vet om det för att vi har sett honom flera gånger när jag och Tina varit ute på promenader ibland. Faktiskt. Och så har jag sett honom också en gång tidigare, eller några gånger själv också. När jag var med Friskis tidigare också. Och så har jag ju. Och bara det så har jag ju därför har honom själv också. Så det är väldigt söt faktiskt. För en gång jag träffade honom, det var när jag gick till Ica en gång. Alltså här i Halsås, alltså här i Ica Halsås, här i Lerum. Faktiskt.
Jag känner att det här som en person med min mat. Då kom en massa cyklades. Han stod med just med Walter. Faktiskt bara en sån sak. Så att jag har ju sett honom flera gånger faktiskt. Och Emma känner ju, eller Kitty den mot känner Emma. För att det är ju Elisa som är Kittys storsyster. Hon och Emma är världens bästa vänner. Så att de känner varandra. Bara för att de jobbar ihop. Till och med på Lea gymnasium där jag och Tindra har gått en gång tidigare. Plus Kitty innan jag och Tindra gick där. Faktiskt. På tal om det, jag kommer till och med. Nu. Kitty har gått på Leos gymnasium innan Victoria. Kitty har gått på Leos gymnasium innan Victoria. Kitty gick på Leos gymnasium innan Victoria och Tindra gjorde det. Missa inte den här vloggen. Det var så faktiskt. För det gjorde hon också, för det har märkt faktiskt. Och Inger, som min handledare fortfarande, eller jag fortfarande, även om jag jobbar här på Ekmedia längre. Hon däremot har jag haft Kitty som lärare på Knappgårdsskolan. Faktiskt. Så jag känner Kitty lite grann faktiskt. På det sättet liksom. Faktiskt. Och sen har jag ju och nu med, snart så inte är med ganska snart så ska jag Tindra och Kitty och ska gå på bio på natt. Jag har uppdaterat det redan igen. Jag måste också göra lite ytterligare lite vloggar faktiskt. Inte bara om det. Jag måste också självklart göra om att jag och Tobias har varit på Tallhyddan förra året till exempel och sådär. Vad ska vi göra på Näs till exempel och sådär. Så det är lite sådana vloggar som jag också självklart också göra också. Men så blir det såklart nya grejer också. Nya vloggar också. Både självklart om Viktor och Gustav Norén som var liksom såklart. Men också att göra med Rångdal såklart också. Självklart med mycket. Två nya vloggar om dem. Så var det man ses. Alltså det var samma just. De har två nya vloggar om Rångdal. Att de har varit i Norrsundet. Och även Hudiksvall. Och vid Kappelshamn. Eller vad? Kappelhamn. Eller vad säger det? Kappelshamn. Ja. Och den är kär till exempel. Till exempel. Och sen kommer jag ju självklart också om Victor och Gustav Norén, såklart. Och sen kommer jag ju att de har låtit lite High Love, faktiskt. Det är sant, ja det är sant. Jag ska göra det till och med. Att de har gjort den låten till nu. Victor och Gustav Norén har gjort en låt som heter Higher Love. Missa inte den vloggen. Det var samma just, för de har gjort det till med. Det kommer jag se en video på Victor och Gustav Norén när de var små. Video när deras pappa filmade och filmade. En video som deras pappa har filmat dem när de var små barn. För de är ju inte bara säger man artister och så musiker låtskrivare och artister utan de är också bröder för de är ju syskon. Så att de kommer från Borlänge båda två. Så och jag har jag åkt igenom Borlänge bara att det är bara för att Falun ligger ju i Blekinge och då har jag åkt igenom där. Så det var som att liksom lite hitta Brother, låten. Och andra låtar. What you do, och Amerika och andra låtar. Så det är en del. Man säger, kommer jag det, så kommer jag göra lite mer av deras andra låtar. Som jag har gjort inne på programmet. Så det blir en del, och jag kanske, det var en annan två låtarna också, det är också såklart. Faktiskt. Bara att ära var du till exempel, och även du och jag. Bara att jag har gjort en vlogg om att de sjöng den låten, så sjöng min blomma så länge. Det har jag också göra, en
får du en låt också höja som heter Är var du och du och jag också. Som missade det inom deras nyaste program faktiskt. Bröderna Norge som nu var resa. Så glömde sig in den, det programmet. Och även glömde sig in och ens fall alla låtarna. Jag kanske dansar så här, vi vill se om jag gör det. Det kanske är det jag gör idag. För det är så mycket packning idag. Eller, alltså inte så jag menar. Det är mycket packning här hemma menar jag, så kan jag säga. Så det är ju ingen dans idag. Men det gör ingenting. Jag kommer att se här, ligga här och ta lugnt faktiskt. Faktiskt. Så det blir en del grej, en del fråga om Victor Gustav Norén väldigt mycket. Så glöm inte det. Missa inte det men jag så väl. Och så kommer jag ju klart göra lite mer vloggar om Victor, jag vet inte, om Rangdahl med faktiskt. Att de är lite av deras spänningar, att de har varit på precis redan. Men också lite av spänningarna som kommer härnäst. Precis. Faktiskt. Och idag är det sjunde, idag har jag varit på nya masters. Och imorgon ska jag iväg också, igen, fast i en annan cell, sams. Den här Kappels hamn, vad heter det? Så det är lite olika just. Så det blir en del vloggar om Rangdahl själv också just, såklart. Gamla vloggar som jag gjort tidigare år om Rangdahl. Bara om kurslaget, men också lite grann om Melodifestivalen, men också med att man gjorde låt som heter Satellites. Just det, så det är annat också, så missar inte de vloggarna heller. Då är det klart, så säger nu, då blir det ju, Rangdahl har gjort en låt som heter Satellites. Missar inte den vloggen. Och sen så kommer jag göra en annan vlogga, så om andra också faktiskt, såklart. Utifrån det så kan jag också göra vlogga om mig också med, för jag är ju inte bara YouTubare eller TikTokare eller Instagram eller Facebookare, utan jag är också artist själv faktiskt, för mitt artistnamn är faktiskt Kristallen faktiskt, det är mitt artistnamn faktiskt, Kristallen. Victoria har ett artistnamn och det är Kristallen är Victorias artistnamn. Missa inte den vloggen heller, det var samma faktiskt, för det är också det, så ni kan kalla mig för Kristallen om ni vill. Så att allt det här kommer finnas på beskrivningen nu, men också kommer det finnas lite mer än bara det. Jag kommer självklart vanliga vloggar som jag gör nu till exempel. Och så kommer jag ju självklart lite vloggar som händer härnäst också såklart. Både här hemma men också det här på annat. Så det blir en del vloggar och självklart kaffe på det också. Med. Så jag har inte druckit för, eller gjorde jag ju men inte så mycket. Här hemma har jag inte gjort det men på jobbet har jag gjort det. Ja, det blir en del vloggar. Så glöm inte prenumerera nu. Och jag och Viktor önskar er en härlig sommar. För han är inte här, det är han inte. Nej, han är uppe i sin sommarstuga. Och Dahl är uppe i Frankrike. Så att vi två, plus Ulrika, vi tre önskar er en glad sommar. Plus min familj med. Så att glöm inte prenumerera nu. Och så kommer det finnas mer vloggar självklart. Så missa inte det. I nästa vlogg är de ska sommarland. De ska dit. Men den här vloggen är att jag ska till, eller att jag ska gå och kolla, att jag ska gå och titta på det Globe för sommaren faktiskt. Så nu, Victoria ska gå och titta på det Globe för sommaren. Missa den här vloggen nu. Och ha helt underbar sommar. Från mig och Victor och Dahl och Rika och min familj. Nu ska vi ha en härlig sommar. Vi ses, puss på svenskar.